Guess who's back? Back again. Tobias back. Kolla så snygga hand jag har här. Idag är lördag. Och idag är det bal. Jag ska gå in till mina grannar och ge deras katt mat. Vad är det för bal idag, mamma? Det är lördag. Ja, men... Ja, det är bal idag. Det är det. Backis. Hej. Nu ska jag in i duschen. Tvätta håret. Jag är jättestressig. Dags att fixa håret. Håret är förnatt. Så här ligger min väska som jag ska ha. Jag har body lotion på fingrarna. Jag har köpt den på Zalando tror jag. Armband från Edblad som jag ska ha. Örhänge från Glitter. Sån här hårgrej från Glitter. Se mina lösögon från sa. Jag köpte såna här asdyra. Eller mamma köpte dem till mig. De är fina. Så jag måste ha ett nagellack som matchar min klänning. Ska vi se. Okej, nej. Satan. Jag har typ inget. Ska vi se här. Titta vad svårt med en hand. Det får fan bli det alltså. Alltså det är så fucking varmt idag. Det kommer vara jättelökigt. Life was stringing me along. Jag har påbörjat sminkningen. Fan vad ful jag är. Rouge. Så, nu så har jag sminkat färdigt mig. Typ lila. För att matcha. Örhängena ifrån Glitter. Så nu är jag klar. Nu så kommer alldeles strax Linus hit med sin mamma. Och så ska mamma köra oss till Emilia där vi ska typ ha lite så här fördrink och äta lite mat och ta alla bilderna. Ska ha det ju. Det är svettigt. Här har vi limousinen. Hallå, hallå. Hallå, hej. Fin limousin vi har. Vi ser varandra bra. Ni får vända om helt enkelt. Ja. Nu är vi, här är limousinen som vi åkte med. Vi är framme. Det är inte det du kan säga det. Hon smakar blomman. Vegan. Gott med blad. De har gått all in både på nedräkningsfester och i poängjakten. Bland annat drack den här personen 8 av de 12 ägg och åt en rulltårta på 3 minuter. Och sist men inte minst färgade den här personen hela håret grönt i självlysande färger när det var fullmån. Och det är vad vi kallar att gå all in. Så en oavhängig Karolin går till Emilia Renmark. Ja! Men jag fick också en morot. Linus, har du fått på skjortan? Nej, det är en skjorta till studenten. Nej, Linus. Får jag tveta? Shame-tvet på dig. Shame-tvet? Det finns en sån som aldrig skickar. Tova, ska du ha kaffe? Ja, ja jag ska ha. Hur svår ska det vara? Så svår du kan. Jag tänker att vi börjar med industriprogrammet.
Trevligt att ni kom ikväll. Var är det ni sitter? Industri? Barn och fritid. Har ni glömt U:et i BF? För det står väl ändå för barn utan framtid? Och ställs! Oj! Alltid sa att fast man gjorde någonting så sa de inte att det var fint. Det var alltid speciellt. Det var fint konstverk ändå. Men ja, det betyder ju inte att man har talang. Hej! Grabbarna från bygg, men ingen jävel ligger på rygg, kan jag tala Nej, det var bra låt, bra låt. Bra låt. Bra låt. Bra låt. Bra låt. Ja, det håller vi där, ja. Här har vi årets sunshine. Sitt, ja. Ja, det gör vi. Kaklat, kaklat. Här har varit ett sånt hål i kaklat. Vi kunde borra i. Nu kommer det musik. Bam, nu så är det dagen efter, för jag orkar inte filma igår när jag kom hem. Men ja, det som hände efter balen var att vi... Jag tillade att vinna. Vi gick till klubb 11 för att vi hade vår sån här boll efterfestar. Men det var jättestelt för vi var de tre enda från vår skola som var där. Och när vi gick kom det någon fler. Och det var skitstelt för liksom jag och Tilda var de enda i balklänning där. Och folk är inte så jättefint klädda på klubb 11 för att det är en rabbig klubb. Så det var typ inga människor heller. Så vi stack på Max efter det. Och sen åkte vi hem. Men balen var mycket roligare än vad jag hade förväntat mig. Alltså, jag trodde inte alls att det skulle vara någonting speciellt. Men det var faktiskt väldigt kul och trevligt. En bra kväll helt enkelt. Nu så ska jag bara lägga in alla bilder som togs och skicka dem till de andra och så här. Redigera denna vloggen. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och så hoppas jag att... Och så hoppas jag att vi ses i nästa. Hej då!